Med munkarna kom under medeltiden vinbergssnäckan till vårt land. Anledningen, den stora landsnäckan klassades av Rom som fisk och kunde följaktligen konsumeras ohämmat under den katolska fastan som varade i 180 dagar per år. Snäckan var inte den enda förvandlingen hos de köttsugna munkarna. Bäver blev helt plötsligt fisk tillsammans med säl som också snabbt förvandlades till fisk. Outgrundliga är och Herrens vägar. Klostren lärde sig behärska konsten att odla de delikata snäckorna. I skuggan av klosterträdgårdarnas ädellövträd frodades massproduktionen av snäckor. I ruddammarna, rudan som verkligen är en fisk. Givetvis allt för fastans skull. Så sakteliga gjorde snäckorna även entré hos de fromma katolska adelsfamiljerna. Efter reformationen 1595 blev kättarna, katolikerna, utkastade ur landet. Och sista klostret, Alvastra, stängdes. Snäckorna blev dock kvar till glädje för varje sann gourmet. Ursprungslandet för denna landlevande mollusk är vinbergen i östra Europa. Med tiden blev överkonsumtion ett problem och snäckan fridlystes i många länder. Enbart i Frankrike inmundigas årligen mer än 500 miljoner snäckor, escargot, de flesta odlade. Fransmännen kallar denna delikatess felaktigt för escargot de Bourgogne. Snäckan är ingen snigel utan Europas största landlevande snäcka, artskild från sniglar.